Hälsa öster, vinden, våren, gryningen. Hälsa alla från öster som är med mig i denna cirkel och denna ceremoni i mörkermånen. Hälsa vindarna i öster, örnen, kondoren. Kom, kom från uppåtgående solens land. Ta mig under era vingar. Visa mig bergen jag bara vågar drömma om att bestiga. Visa mig jag kan flyga vinge till vinge med the great spirit. Aho. Jag hälsar söder, sommaren, hettan och elden. Jag hälsar alla från söder som är med mig i denna cirkel och denna ceremoni i mörkermånen. Jag hälsar vindarna i söder, de stora ormen. Kom och svep ditt ljus omkring mig. Kom och visa mig jag kan släppa mitt förflutna så som du släpper ditt skinn. Kom och visa mig jag kan vandra mage till mage med jorden och modern. Kom och visa mig skönhetens väg. Aho. Jag hälsar väster, vattnet, hösten och skymningen. Hälsa alla från väster som är med mig denna morgon. I denna cirkel och denna ceremoni under mörkermånen. Hälsa vindarna i öster, jaguaren, puman. Kom och värna, vårda och vakta vårt medicine space. Kom och hjälp mig ner från träden så jag kan leva i frid utan rädsla. Kom och visa mig vägen bortom döden. Jag välkomnar intuition, vägledning, visdom och flöde från väster. Aho. Jag hälsar norr, de djupa skogarna och den tjocka isen, kraftdjur och skyddsandar. Jag hälsar alla från norr som är med mig i denna cirkel. Jag hälsar vindarna i norr, kolibrin. Kom, kom med all din medicin. Förmödrar, förfäder, kom och värm era händer vid vår eld. Kom och viska till oss vinden. Vi hedrar er som kommer före oss. Vi hedrar er som kommer efter oss. Alla våra barnbarns barn. Aho. Moder jord, Pachamama. Håll oss i din trygga famn. Vi är här för att hedra och läka alla dina barn. Vi hälsar växter, stenar, maskiner, tvåbenta, fyrbenta, flerbenta. Vi hälsar de som kryper, de som krälar, de som flyger, de som simmar. Alla våra släktingar på denna gröna vackra jord. Aho. Fader himmel, universum, mor stora mysteriet, kom och hålla vakande hand över oss. Fader sol, mormor måne, stjärnationer, vi välkomnar ert ljus och er visdom. Ni som har tusen namn men också är den onåbare, Great Spirit. Tack för att vi får samlas här idag. Sjunga livets sång ännu en gång. Aho. Vi står här i mitten av världen i vår egen kraft, vår egen magi och vår egen medicin så att vi är starkare för varje dag. Jag står här som Caspian Koala, Mosse Mona av Rävklanen, han som dansar med djuren. Och välkomna alla som är med mig i denna cirkel under denna mörkermåne. Välkomna. Aho. Okej. Min journal. Som jag tycker om att dokumentera saker i. Och sen jag hade skrivit upp en grej på telefonen inför den här lilla ceremonin och då kände jag att jag ville skriva ner det i min journal först så jag skulle komma ihåg det istället för att ha det så här. Om du är ny på min kanal så är jag Koala. Jag är schamansk utövare, främst inom den nordiska shamanismen, men jag är också initierad i Nösta Carpi och Munakiriterna, vilket du också kanske hör att jag blandar lite när jag kallar in de olika riktningarna. Jag kommer att göra en videoserie om inkallningar. Jag kommer att göra en videoserie om liksom medicinhjulets olika inkallningar och gå djupare in på vad, liksom, om, ja, på varje riktning, så att säga. Och vad de betyder för mig och hur jag kan göra och hur jag jobbar med dem. Kanske kan sprida lite förståelse, men kanske också inspirera någon att hitta sitt sätt att utöva. Och att blanda dina traditioner. Så. Tänkte den här gången bjuda på lite light language. Jag fick frågan för ett tag sedan vad jag använder light language till. Och då svarade jag att jag främst använder det till
Det var liksom en så här på stående fotfråga, så jag gav ett ganska kort svar. Det var också på meddelande, så att det var liksom inte, ingen konversation. Då svarade jag att jag främst använder det för inre barnläkning. Och det stämmer. Jag är i mitt utövande, och framförallt mitt utövande av healing, så är jag en sån som gräver. Jag gräver och gräver och gräver. Jag använder light language. Jag kommer att bjuda på en liten light language-transmission, eller vad det heter, idag. Just för att släppa det vi behöver släppa, den här mörkermånen. Vilket är en ganska generell intention, och som liksom är lätt för alla att ta till sig, och som är lite mer på ytan än vad jag brukar göra. När jag jobbar med light language med mig själv och med andra, så då gräver jag. Jag gräver och gräver och gräver och gräver tills man hittar en kärna i ett problem. Och sen så liksom pinpointar, där vill vi att förändringen ska ligga. Så att det verkligen blir ett verktyg att liksom läka på djupet. Så jag använder det för min egen del, så använder jag det som en förlängning av annan healing. Till exempel, det kan vara inblandat i min chakra healing. Det kan vara inblandat i när jag trummar och håller ceremoni. Jag använder light language ganska mycket egentligen. Framförallt när det kommer liksom, när jag bara känner att det här vill ut och det här vill fram och nu är det dags. Men medvetet, när jag väljer att använda det som ett medvetet verktyg, det är främst i healing. Och inre barnläkning är liksom, det är så mycket healing som är inre barnläkning. Det handlar inte om att specifikt gå in och läka sitt inre barn, men mycket hamnar där. Alltså det är mycket som vi kämpar med i vardagen, som har sin rot i vår tidiga barndom. Liksom, man kan skylla på föräldrar eller inte skylla på föräldrar, spelar ingen roll. Men liksom, sånt som vi har varit med om, sånt som vi har lärt oss, sånt som vi har sett och hört. Och det sätter sig när vi är barn, och det formar oss sen, liksom under uppväxten och inför senare i livet. Och det sätter liksom rön för hur våra tankegångar och våra reaktioner är i vuxen ålder inom så många olika ämnen. Vi är en produkt av vår uppväxt, lika väl som våra gener. Nästan lite, jag skulle säga att det är lite mer 60-40 uppväxtgener, fast jag är inte genetiker. Så jag vet inte, liksom, det känns som att det är olika. Det är liksom olika djup och olika sätt, men för jag jobbar ju med att också lyfta generationstrauman och att förändra cellminnen och sådana saker som har med generationer att göra och med gener att göra. Och light language tycker jag är ett sånt himla bra verktyg att gå på djupet, att verkligen liksom hitta där, det ska vi ändra, där ska vi liksom gå in och fixa. Och jag använder det då som en väldigt specifik intention när jag går in. Och det kan börja med ett samtal med en klient som handlar om någonting som personen har svårt för just här och nu, och kanske vill gå vidare med och tänka att okej, men nu har jag kämpat med det här så himla länge. Och det är någonting som jag vill få bort. Och då när man liksom börjar gräva i det, när jag börjar gräva i det, så blir det ofta så här: okej, men hur tror du att den här trenden eller det här beteendemönstret, är det tankemönster eller beteendemönster? Vad är hönan och vad är ägget? Vad är det tidigaste, oftast är en fråga, vad är det tidigaste minnet du har från att ha agerat på det här viset eller tänkt på det här viset? Och så går man in i det och liksom går in i minnena och ser, var kommer det här ifrån? När började det? Och så hittar man kärnan i det, och då, det är inte alltid light language behövs. Ofta är insikten ett väldigt bra verktyg. Att liksom, man når in i insikten om att, men shit, det var det här som hände. Det var det här en person sa, eller det var den här situationen som var katalysatorn. Och att bara se det och vara medveten om det är ofta en början till en läkning.
Om man där behöver någonting som... Ibland kan jag då känna att men det här vi ska jag satsa på light language. Så jag kan gå utifrån och tänka okej, hej, välkommen till en light language-session. Vad ska du jobba på idag? Vad känner du att du behöver hjälp med? Eller så kan det vara en helt annan typ av healing-lektion, schamansk healing till exempel, där jag använder flera olika verktyg. Och sen så när vi når kärnan så känner jag att light language passar bra här. Det är precis sånt här som jag tycker om att använda det till, för att det verkligen löser upp trådar och verkligen det är så kraftfullt och så specifikt. För light language är liksom själens språk, det är det allra första språket och det är det som skapade världen och det är det som det är liksom, man kan använda då för att omprogrammera på djupet. Jag tycker väldigt mycket om att använda det och jag använder det respektfullt. Jag använder det liksom inte willy-nilly. Liksom. Jag använder det med, jag har respekt för det. Jag har respekt för utövandet och användandet av det. Och för kraften som det medför. Och jag är medveten om det i allt jag gör. Så att jag sätter en tydlig intention. Och ifrågasätter den intentionen 8 gånger innan man verkligen gör det. Liksom, så här, är det det här vi vill? Är det det här? Låter det här bra? Känns det bra? Kan det bli något fel med det här? Så alltså, är det med alla intentioner inom magi och medicin. När man sätter en intention så måste man alltid ifrågasätta den och tänka, men okej, kan det här bli fel? Är det här verkligen vad vi vill? Höll en gång en, utan att nämna några namn, så höll jag en gång en chakrakurs IRL och vi skulle jobba med affirmationer. Och då skulle vi hitta ett problemområde kan man säga, ett problem som man tycker att man har eller någonting som man vill ändra i sitt liv. Vi började ganska ytligt för liksom att jag ville visa tekniken och sen så går man in i meditation och ändrar bilden av det här så att man då kan hitta en affirmation och individen var, som jag vill ta som exempel, sa att hen ville att det liksom ville ha lite mer space och kände sig liksom att det var väldigt trångt hemma och det var väldigt mycket liksom. Hen ville ha lugn och ro lite mer, vilket jag förstår när man liksom om man bor med massa människor att man tycker liksom att jag vill lite lugn och ro. Så hen började visualisera. Jag bara, hur vill du att det ska vara istället? Vad är det liksom? Vad vill du ha? Och att vi bygger en affirmation därifrån. Och personen satte sig ner och började visualisera lugn och ro, att det var liksom lugnt och skönt. Och sen så hittade vi ett nyckelord att personen visualiserade att det var tomt, att personen var själv i den här lugn och ro, i det här lugn och ro. Och då sa jag att där tycker jag att vi ändrar på det här, för att vill du verkligen bli ensam? Vill du sätta en intention på djupet om att det ska vara tomt hemma, att du ska vara ensam och sitta och ta det lugnt och meditera och göra det du vill? Eller vill du hitta lugnet i kaoset? Vill du ha människorna runt omkring dig, ha kvar dem, dela det här utrymmet med de här människorna och dela livet med de människorna, men hitta lugnet i kaoset så att du kan njuta av tillvaron och ändå känna att du har det här lugnet trots det? Och personen var så här, ja, nej, men gud, jag vill, det är klart att jag inte ville att det ska vara tomt. Jag tänkte inte så. Och det är lite så, jag vill att man tänker när man sätter intentioner generellt, alltså vad det än gäller, att okej, men är det här verkligen det vi vill? Har vi, om man föreställer sig en framtid, och man tänker att jag ska gå min egen väg, är du ensam på den vägen? Är det nödvändigt, som när du ser dig själv gå på den vägen, går du ensam på en yellow brick road liksom framåt? Eller har du människor med dig? Och vilka människor har du med dig? Är det specifika individer som du också vill visualisera? Eller handlar det om en viss typ av känsla? Kanske en communitykänsla, en familjekänsla, en partnerrelationskänsla? Vad är det du vill ha med dig in i framtiden? Mer liksom, mer specifikt men också mer öppet så att det inte blir fel. Och man ska, jag är ju ganska mycket emot att man sätter intentioner och jobbar med magi eller medicin i vredesmod eller liksom som en reaktion på någonting. För att det är då det kan bli fel. För att om man är irriterad på allt och alla, om man inte mår bra själv, man kanske egentligen behöver stödet från familjen, säger vi, då är det så olyckligt om man skulle sätta sig ner och jobba med sin magi och sen så
sätta en intention att liksom man vill bara få tyst på allihopa till exempel. Eller att man vill ha space. Man kanske får precis det och sen känner man sig ensam istället. Eller så kanske man får människor runt omkring sig som man inte kan kommunicera med för att man har satt en blockering för kommunikationen när man liksom säger kan inte bara alla hålla tyst till exempel. Man sätter intentionen att det blir en block mellan istället för en dialog bara för att man är så frustrerad. Så nu har jag pratat lite om vad jag använder light language till, själens språk, men också om att sätta intentioner. Och med det så tänker jag att jag vill sätta dagens intention och det är att vi ska släppa det vi behöver släppa. Så i det här så finns liksom ingenting om att vi släpper sånt, att vi tvingar oss själva att släppa någonting som vi inte är redo för. För tvingar man sig själv att släppa något man inte är redo för, då väntar också en period av kanske väldigt mycket utmaningar, väldigt mycket att universum är så här, är du säker? Är du säker? Här får du ett test, här får du ett prov på, är det verkligen så att du vill ha det så här? Eller vi skickar in den här personen för att du ska tala om för oss att, ja men precis, det var det här jag ville, eller det här jag inte ville. Så att släppa taget är liksom den sista utvägen. Det vet många av oss som kanske har slutat prata med en familjemedlem eller alltså gått no contact med någon när vi var tvungna, att det är en sista utväg. Och att man behöver inte tänka att släppa någon är en sista utväg jämt. Det finns olika nivåer av att släppa taget. Man kan släppa en känslomässig kontakt, man kan liksom connection, man kan släppa personen fysiskt, man kan släppa intellektuellt, man kan kanske bara behöver sluta drömma om någon eller tänka på någon eller liksom det finns olika sätt att släppa. Men generellt när det gäller släppa taget, så det jag vill bjuda på idag är bara ett smakprov på light language och med en enkel intention som är ganska allmängiltig. Den är vad man gör det till och känner du att det tar emot när du hör mig eller ser mig göra det här nu, då är det helt okej. Då kan du muta, så kan du spola fram tills du ser att jag är klar och sen så kan du vara med och bara stänga cirkeln tillsammans. Det är liksom, du ska inte ta emot någonting som du inte känner att du är redo för. Men intentionen kommer vara att vi ska släppa det vi är redo att släppa så att vi går in i nymånen redo för att ta emot det nya. Helt enkelt. Så. Ha ljudet på. Om du inte känner dig som inför att jag börjar. Ha ljudet på. Titta på mig. Så blunda helst inte. Om du inte känner att du måste blunda eller behöver blunda. Men titta på mig. Lyssna på mig. Ta in. Och sen om det blir för mycket. Alltså, så länge du känner att det är rätt intuition för dig, så försök att inte backa, utan verkligen ta in. Om du känner att det blir ett jättestort motstånd och du bara, jag är inte redo, vad är det här för någonting, eller gud vad läskigt, eller så här, då är det helt okej att, som jag sa, mjuta eller spola framåt i videon. Men fram tills dess så liksom känner du att, jo men ja, det är mörkermåne, jag vill släppa det jag är redo att släppa. Det är liksom inte, det behöver inte vara en sån big deal. Och det är därför jag har valt den här intentionen och den här tidpunkten i den här videon. Så försök att ta in så mycket som möjligt och ta till dig. Och sen så vill jag också, efter en konversation med en, jag säger innan jag börjar, och det är att jag hade en konversation med en ny runelev och healingelev. Som vi gjorde en utrensning tillsammans, första passet som vi hade via Zoom. Och så frågade hon mig, kan det komma några utrensningssymptom på det här? Och jag bara, ja just det är klart det kan det. Så jag vill bara säga det, att det kan komma utrensningssymptom efter det här. Du kan känna dig lite, beroende på var i kroppen som det liksom behöver släppas, så kan det bli fysiska utrensningssymptom.
I form av, alltså magen kanske beter sig lite annorlunda, du kanske får lite förkylningssymptom men inte är förkyld utan det handlar om utrensning. Lite sådana saker. Du kan börja gråta, det kan bli emotionellt. Så du kan få en fysisk reaktion, du kan få en emotionell reaktion under tiden eller efter. Du kan få en tankemässig reaktion på att det du ska släppa behöver processas i hjärnan efteråt och släppas. Så det kan hända saker, men det är ingenting farligt och det är liksom för att stärka och uppfylla intentionen som vi har satt som det här händer. Så försök att inte mildra det. Så om du inte får 40 graders feber, ta ingen Alvedon. Om du får lite huvudvärk, ta ingen Alvedon. Ta ingenting som hämmar symptomen utan låt det flöda. Låt det flöda. Det är det viktigaste med utrensningssymptom. Jag kommer att göra en ny video inom kort om utrensningssymptom. Jag har bestämt mig för att göra en video om det så att jag pratar om liksom vad det är och hur det kommer sig och när man kan förvänta sig. Och det här är ett exempel på när man kan förvänta sig utrensningssymptom. Så. Jag känner på det här så här så det finns en sån här som jag känner på det här så For us to let go of everything that we are ready to let go of this time. Det kommer lite blandat här. Det kommer lite svenska och lite tillsammans med Life Language-rörelserna. Så allting som du är redo att släppa taget om, se det som små gruskorn i ditt energifält. Se det som små gruskorn som sitter lite överallt. Det sitter i väggarna mellan organ, det sitter mellan tårna, det sitter i skötet, det sitter i könsorganet, det sitter i bröstet, i hjärtat, det sitter i halsen, det sitter i huvudet. Allting är som mörka små gruskorn längs med meridianerna och nervbanorna i hela kroppen. Det vi ska göra är att vi ska dra ut de här så att vi håller dem i en bunt framför oss som ett stort garnnystan av mörker och av trådar och av grus. Så att vi kommer börja med att låta de här gruskornen lösa upp sig så att de blir lättare att flytta. Så att de nästan blir flytande. Så nu när allting är flytande, det flyter inte i ådrorna, det flyter mellan. Det flyter i tomrummet mellan olika lager i kroppen, mellan organ, mellan huden och fettet och mellan musklerna och skelettet. Så ska vi få det här i rörelse så att vi drar det upp mot hjärtat och sen ut genom händerna, framförallt ut genom högerhanden så att det landar i vänster. Så jag vill att du håller händerna framför dig och känner gärna hålla så att du kan släppa med höger ner i vänster som en skål. Håll vänster som en skål. Titta på mig. Hon är repa att känna emot att mycket det så nu tio mat att det är sådan att det är ju mot och som att det är sin och då att det är mass. Jo, att det är mot det kis och norr tycker på sådana att det är mot igen och tatta. Låt det gå hela vägen från axeln ut i armen, hela vägen från axeln ut i armen, släpp det från hjärtat, släpp det från hjärtat. Fokusera på hjärtat och ta ett djupt andetag och släpp det. Skaka,
Skaka höger handen och fångar du med vänster, fångar du med vänster. Och växla. Håll vänster hand över så att du kan tömma vänster ut i höger så att du håller det som en boll. Håller det som ett garnnystan. Det kommer som trådar från fingrarna. Med vänster sida tar vi in energi och med höger sida ger vi energi. Så vi släpper energierna med höger, men det är viktigt att vi inte tar in dem med vänster igen, utan att vi blockerar våra fingertoppar så att ingenting kan åka tillbaka in, utan håll den, håll den, håll den. Fokusera på dina händer. Håll dem en bit ifrån varandra. Känn energin mellan dina fingrar, mellan dina handflator. Ta ett djupt andetag och känn hur du släpper det sista från handflatorna. Släpper det sista från fingertopparna så att du verkligen håller i en motboll. Och så vill jag att du släpper in ljuset i toppen av huvudet. Släpper in Moder Jord under fötterna. Det är viktigt att fylla på med ny energi när man släpper gammal. Så vi låter Fader Himmels energi landa, det ljusa från himlen landa i hjärtat. Omger oss, det omger oss och håller oss. Fader Himmel håller oss, håller våra hjärtan, medan vi tar emot energi från Moder Jord. Så vi känner Moder Jords energi resa sig under oss. Ta plats i fötterna, benen, rumpan, magen, hjärtat. Vi sitter i Moder Jords famn och hålls av Fader Himmel uppifrån. Våra hjärtan fylls av ny energi som flödar ut i armarna. Flödar ut i armarna och ersätter det vi har släppt. Energin når ut i fingertopparna. Både på höger och vänster sida. Så att du känner att du kan hålla det här mörkret mellan dina händer. Utan problem och utan att ta till dig det igen. Vad gör vi då med den här energin som vi håller mellan händerna? Vi låter den alkemeras och omvandlas. Vi låter den tas emot av kosmos. Den går inte upp i intet. Den blir till ny positiv energi. Så vi vrider händerna. Vi vrider händerna fram och tillbaka. Och jag vill att du tittar på mig nu. Utifrån och in blir den här mörka bollen ljus. Först blir den lite grådaskig. Den kanske får regnbågens alla färger som döljer sig i mörkret. Som kommer med ljuset. Sen tänds en gnista i mitten av den här bollen. En gnista av ljus som lyser upp mörkret. Så att mörkret inte längre kan vara, finnas. Och där det tidigare var gruskorn blir det glitter. Glitter, lite glamour. Lite stjärnor. Stjärnorna i det här är delar av dig själv som du behöver acceptera och ta emot. För i mörkret döljer sig det som vi är rädda för. Så när vi nu omvandlar mörkret till ljus så ska vi ta tillbaka det som vi saknar, som vi faktiskt behöver, delar av oss själva. Först ska vi ta bort den del som vi inte ska ha kvar. Och vi ger den till kosmos. Så vi tar en bit energi stor som ett äpple. Vi fokuserar på himlen, på månen, på mörkermånen. Den här mörkermånen som är stor och mörk, frånvaron av ljus. Och vi ger det här ljuset till månen, till nymånen att lysa starkare med. Vi tar ett djupt andetag och låter det blåsa iväg. Vi satt och låter det lyfta hela vägen till månen på himlavalvet, oavsett var månen befinner sig just nu. Vi släpper, skakar loss den handen. Vi har kvar resten i vänster. Energi också lika stor som ett äpple. Och det vi ska göra nu är att vi ska ta emot det med vänster och låta det gå in i kroppen. Vi tar höger.
Håller vänster flat och rak. Så tar vi en, vi tar lite sats med höger. Så tar vi ett djupt andetag och för höger hand mot vänster i en rasande fart. 3 gånger. Vi vilar höger hand. Vi sträcker upp vänster. Vi låter energin landa i vänster sida av kroppen. Vi tar emot den med vänster hand. Vi tar emot den. Den har landat här. Vi tar emot den. Vi låter den rinna ner. Och ner i vänster sida och sen ut i kroppen. Och ta emot det som faktiskt är vårat. Vi ska inte släppa sånt som är vårat. Vi ska ta emot det. Vi ska vårda det. Vi ska se det. Vi ska jobba med det. Vi ska läka det. Att det måste rikenoshi, attia, no, fianos, tianesi, aretikysyniramon, atti, aniaturati, amerasorana, ejonotti, ameratonasi, amerati, tionetiamosnira, ejonamottia, enoratutaji, Amora nera mossetura kishinita pona nishninina monata. Ejo emeratushnitia monatia. No. Fötterna mot jorden. Fötterna mot jorden. Du behöver inte känna jorden. Du behöver inte nudda jorden. Du behöver inte nudda golvet. Men fötterna. Fotsulorna neråt. Jordakraften. Låt den landa. Jordakraften. Låt den landa. Sträck ner rötterna i jorden, sträck ner rötterna i jorden. Låt modern hjälpa dig att manifestera, att ta emot och att jorda kraften. Låt ljuset spridas. Det har kommit in genom vänster hand och landat i hjärtat, landat i huvudet, landat i resten av kroppen. Låt det gå ut i höger sida. Låt det gå ut i höger sida så att du kan ge av dina gåvor, så att du kan dela med dig fritt. Bara för att du delar med dig betyder inte det att du förlorar. Fokusera på ditt hjärta. Och lugna, trygga andetag. Fokusera på ett ljud utanför min röst. Kanske en klocka eller vinden. Kanske grannar som bråkar och väsnas. Lägg händerna mot hjärtat. Först vänster och sen höger. Tack. Okej. Om du känner att du vill sitta i det här en stund så kan du pausa och sen stå på när du är redo att stänga cirkeln tillsammans med mig. Det går också bra att stänga cirkeln tillsammans med mig och sen sitta i den här känslan. Kom ihåg att jorda dig efteråt. Äta, dricka. Ta djupa andetag och känna doften, smaken. Ta in skönhet med din blick. Känna. Moder jord under fötterna. Solen och månen ovanför ditt huvud, även om månen kanske inte syns på himlavalvet när du tittar på det här. Vi börjar med att stänga från norr. Vi tackar norr, de djupa skogarna och den tjocka isen, kraftdjur och skyddsandar. Vi tackar alla från norr som varit med oss i denna cirkel och denna mörkermånesceremoni. Vi tackar vindarna i norr, kolibrin, tack för all din medicin, förmödrar, förfäder, tack för att ni värmt era händer vid vår eld, tack för att ni viskat loss vinden. Vi hedrar er som kommer före oss, och vi hedrar er som kommer efter oss, alla våra barnbarnsbarn. Aho. Väster. Vi tackar väster, vattnet, hösten och skymningen. Vi tackar alla från väster som varit med oss i denna cirkel och denna ceremoni.
Vi tackar vindarna i väster, jaguaren, puman. Tack för att ni värnar, vårdar och vaktar vårt medicine space. För att ni hjälper oss ner från träden så vi kan leva i frid utan rädsla. Tack för att ni visar oss vägen bortom döden. Vi tackar för intuition, vägledning, visdom och flöde från väster. Aho. Söder. Vi tackar söder, sommaren, hettan och elden. Vi tackar alla från söder som varit med oss i denna cirkel och denna ceremoni. Vi tackar vindarna i söder och stora ormen. Tack för att du sveper ditt ljus omkring oss. Tack för att du visar oss hur vi kan släppa vårt förflutna så som du släpper ditt skinn. Tack för att du visar oss hur vi kan vandra mage till mage med jorden och modern. Tack för att du visar oss skönhetens väg. Aho. Vi tackar öster, vinden, våren, gryningen. Vi tackar alla från öster som varit med oss i denna cirkel och denna ceremoni. Vi tackar vindarna i öster, örnen, kondoren. Tack för att ni kommer från uppåtgående solens land. Tar oss under era vingar. Visar oss bergen vi bara vågar drömma om att bestiga. Tack för att ni visar oss hur vi kan flyga vinge till vinge med the great spirit. Aho. Vår jord, Pachamama. Tack för att du håller oss i din trygga famn. Tack för att du har hållit oss i din trygga famn under denna ceremoni. För att du fortsätter att hålla oss och hjälpa oss att jorda oss. För att du ger oss näring, livskraft, glädje. För att du låter oss vandra på din mage, Pachamama. Tack för all din medicin och dina barn och deras medicin. Vi tackar växter, stenar och maskiner. Tvåbenta, fyrbenta, flerbenta. Vi tackar de som kryper, de som krälar, de som flyger, de som simmar. Alla våra släktingar på denna gröna vackra jord. Ah. Både himmel, universum och stora mysterier. Tack för att du har en vaken hand över oss under denna ceremoni. Tack för att du fortsätter att vaka över oss och hålla oss i ditt sacred space. Här på jorden, här i kosmos, vårt inre och yttre. Både sol, mormor, måne, stjärnationer. Tack för ert ljus och er visdom. Du som har tusen namn också, den onåbare, Great Spirit. Tack för att vi får samlas här idag, sjunga livets sång ännu en gång. Aho. Vi står här i mitten av världen i vår egen kraft, vår egen magi och vår egen medicin som blir starkare för varje dag. Vi står här, jag står här i mitten av världen som Caspian, Koala, Mossmåne av Rävkranen, han som dansar med djuren. Och tackar alla som varit med mig i denna cirkel idag, under mörkermolnen. Jag tackar dig som har varit med mig, som tagit emot den här medicinen och fått en inblick i light language och sättande av intentioner. Jag tackar för den här ceremonin, för att vi nu är redo att gå in i nymånen, var för sig eller tillsammans, på vår individuella resa genom livet. Längs kommunismens väg. Aho. Ta hand om er, vandra i skönhet. Och ta hand om. Tjingeling.